Är det skönt att få komma hem? Ja, men det är jättekul att få vara tillbaka i Örebro. Och idag har jag fått vara förtidsröstat också tillsammans med statsministern. Ja, hur kommer det sig att det varit just Örebro? Det kändes som att Örebro var väl en ganska bra stad för förtidsröstningen när vi skulle göra det tillsammans. Och det här är också då första dagen på den här verkliga, verkliga slutspurten. Han kommer fortsätta till Köping sen senare under dagen. Ja. Är det din första slutspurt på riksnivå? Hur känns det? Ja, det här är ju första valrörelsen på nationell nivå. Det är ju spännande. Det är jätteroligt, det är intensivt, absolut trötta dagar. Men någonstans, ja, men politiken är ju, det politiska hantverket är ju mycket samma oavsett om man är på kommunal nivå eller på nationell nivå. Men det är väldigt, väldigt roligt. Mm. Vilka frågor är viktigast för dig i det här valet? Det handlar om att vi behöver stärka välfärden. Vi har ett bra ekonomiskt utrymme nu i Sverige, då ska vi använda det till att anställa fler i vården, i skolan, stärka pensionen, anställa fler poliser. Det ska inte gå till de stora skattesänkningarna för de som tjänar mest, precis som Moderaterna, Sverigedemokraterna föreslår, utan vi ska bygga det starka samhället och tryggare Sverige. Då krävs investeringar i välfärden.